Ja, det kan vi göra. Tycker jag. Droppa av så vi har en 20-10 här. Precis, som första i alla fall. Väljer du lutning? Vi får köra ganska högt. Mm. Det är långt. Det är bra där, va? Det gick inte. Nej, men... Bra. Koncentrera så man tar högst upp. Absolut. Nu är man Kan ta en tjugo. Pumpet börjar komma nu. Ja. Vi lägger dem här. På golvet, då? Ja. Ifall, för de lär behövas. Vi kan ju ha det där när man kör den här för att hålla in magen. Ja. Så är det bålstabiliteten. På varför ska jag stå där ut? Ja. Tryck in midjan som man såg. Det är en V-form. Det är som i axeln. Hur
Vad är det på Marietje? Jag har ingen, du får räkna. Bra, kom igen. Bra jobbat. Kom igen. Jag drar dig fram, nu ska jag jogga. Är det brutus? Det är jobbigt att bara kolla på den här.